Gifte du? Jag bara kom därför. Nej, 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 nej. Gud av mig, hon är duktig alltså. Ja, hon är duktig och så brun. Det ser i grunden ut som hon jobbar i första etagen på Sten och Ström, hade jag när sagt. Men hur gör i grunden? Nej, nej, gud vad dejligt det är att vara här och städa som är så hårt rammet av ålderdom, hade jag när sagt. Det är så skönt allesammen. Ja, jag husker så gott Leif han var ju stor. Jag var ju till stede där han blev född. Vi var ju en stor gäng som stod för att supporta väninden, vet du. Det var ju ganska problematiskt för det var disse långa ben och allt. Åh, ja, där sitter Nora. Ja, de har kommit där ute idag, stackars. Det har inte varit så lätt att se, men det går grejt. Åh, nej, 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 det är så skönt. Sitter ni där uppe? Ja, ja, det var billiga biljetter, det skönt. Ja, men det är grejt. Fått gratis, det var säkert en respons. Ja, ja, det ska vi. Jag spelar inte så mycket upp till dere, för dere har nästan inte betalt, men det ska vi ta en av Gud och nydlig dreja. Jag har jag har varit mycket här. Se på hans sköne man som sitter där. Åh, du må locka munnen när du ser på mig, vän min. Ser så ointelligent ut när du sitter så. Det är fint, jag skönner vad hon kon din sliter med, men det ska vi ta en. Jag har så lyst till att dricka lite grann när man blir törst när man står här uppe. Åh, det är Ingeborg och jag ser det. Makan till fräck utringning. Jag har slankat sig nu så nu kan man bruka det, men det är grejt. När man öppnar en flaska champagne så ska det höras ut som en kvinnes dype suck. När hon gör det där alla vet, det vet du allt om, det ser jag grund på. Då står man bara slik och så vrir man lite grann. Så, åh, gud, där kom det så dejligt, hade jag när sagt det jag sa då. Men för hur får du då? Nora, jag vet akkurat hur du har det nu alltså. Jag hade det sån i över 80 år, så det är bara att ta. Nu står jag, det är inte du som ska ha det då, vet du. Se hur han griper efter det. Jag vet vad du sliter med, men det är nog att du får ta för dig. Ja. Blir du nervös nu, Ingeborg? Du har varit nervös för dig, så det går. Ja. Och få lite hund med ninden din nå då, som sitter där som sån väggprydd. Slapp av, du ska få. Bara att ta för du har fått så mycket gratis, du jenta mi, så det är. Jag får ta lite grann och se låda, jag är lite grann törstig idag, jag också. Ja. Skål! Hela promiller en piller, det har jag grunnat. Åh, gud, det var dejligt nu, Emil. Har du inte fått något, du då? Nej, du. Jag har väl inte råd, det är ganska dyrt här, men du ska få lite grann av mig. Du får tuta det där, vet du, siden du ser så nöden ut. Så det är bara att ta, åh gud, här må jag gnir mig lite så förbi här. Så, det är bara att få det i dig, jenta min, du har så gott alldeles. Kom igen, få det i dig. Ja, ja, det är bara att, svälja ner på det du gjort för. Då skönner vi det här alldeles. Åh, nej, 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 du var gud, tack ska du ha. Ja, jag har i grunden fått besked om att vara lite grann kort, men det är lite vanskligt det där, vet du. Men det kan vi ta. Det är Fabian här, det är Fabian. Fabian sitter i grunden i styret här, det är jag helt säker på, för han sitter nu i alla styrer. Men det kan vi ta en gång. Gud, då skönner ni det här allesammen. Alltså. Se, här var det mycket gammalt. Ja, ja, det kan vi ta. Ja, det är lite sån svag lukta. Nej, men det ska vi ta. Det var det jag skulle nå. Nu var det hon där, gudbarnet mitt. Ja, hon står där. Hon är så beskeden, stackar. Du får komma här där. Maria. Åh, ja, du har säkert aldrig sett henne på henne. Fram på hela tiden. Nå får du fram i lyset, jenta mi. Fram i lyset, sånn. Ja, det, du lärde mig. Så får vi ta hon andra då. Oj, oj, oj. Det är hon som är naken på scenen. Ja, ja, det har gått så. Stackars. Jag gick i pausen här, det värsta jag sett. Men det är nog. Jag kommer och går, så hur går det med, vi har avtal, jag bor här på 403, men vi ska se på, för varsågod, bara sätt igång då, det är inte för det. Tusen tack.